Vatten är något vi tar för givet. Men tänk om du inte hade vatten. Har du någonsin tänkt på det? Utan vatten överlever ingen. Hur desperat skulle du behöva vara för att dricka det här? Över 600 miljoner människor tvingas varje dag att dricka smutsigt vatten fullt av bakterier och parasiter. Det är en pågående men tyst katastrof. Tänk om det här vattnet var det enda du hade att ge till ditt barn. Trots att du vet att varenda klunk kan vara dödlig. Varje dag dör 900 barn av smutsigt vatten. Det är 37 barn i timmen. Snälla, bli månadsgivare nu. SMSa ordet water till 72 980 och ge barn tillgång till rent vatten.